Så vi väntar inte helt, utan vi hoppar bara in i Discovery Casual igen då. Känns som att jag behöver veta kartan någorlunda innan jag hoppar in i rankat igen. Även fast rankat är jäkligt kul så. Så. Börja på försvaret. Jag fick faktiskt in... Jo... Nej, jag vet inte. Jag tror inte jag fick en av de nya. Nej, det fick jag inte. Jag fick Alibi istället, verkar det som. Lite konstigt att jag fick Alibi av alla operatörer. Men vi kör väl Ella istället då. Det var så länge sedan som jag körde Ella, så... Okej, bra att veta. Tack för heads up, cykelföraren. Så får vi se om vi lyckas applicera det också. Det gäller ju att vi faktiskt ska få det in i vårt system också. Secure the area. Keep the bombs protected. Yes, då tar vi en titt på väggarna här. Det finns vissa uppenbara plywoodväggar som givetvis behöver tas hand om. Vi sätter lite taggtråd där. Egen drönare. Har lite armor. 5 seconds and counting. Bomb located. Se till att hålla australensarna borta från ölen. Görs bäst via en barrikad på det där viset. Det här garaget känns jättebekant, om ni förstår vad jag menar. Alltså på riktigt känns jättebekant. Designen känns jättemycket som en viss annan karta jag skulle kunna nämna, som också har ett garage. Någonting är jäkligt nära nu. Japp. Jag diggar verkligen det med det här nya headsetet. Jag hör... Yes. Jag hör inte bara vart de är och vinkel, utan jag hör... Ah, fan också. Jag höll den där vinkeln lite för tätt och Fermite snubblade över mig. Det ironiska är, hade jag inte legat ner så hade Fermite antagligen missat mig. Jag har varit för fokuserad på att hålla vinklar här. Jag får bli mindre fokuserad på att hålla vinklar. Betydligt mindre. Så kan man också göra. Bara, helt enkelt bara lära sig av alla andra med en gång. Låter som en effektiv metod faktiskt. Framförallt då jag skulle säga att man lär sig mycket mer om man ser båda sidor av konflikten så att säga. Yes, John Key, säsongen är ute nu, så det är bara att tanka ner. Det var jävligt mycket du behövde tanka ner, alltså. Alltså, totalt så kommer väl hela skiten vara 54 GB när den är klar. Så det är bara att tanka ner den och sätta igång och spela. Du får gärna hänga här under tiden. Lite beroende på hur snabbt internet har. Jag kör Bahnhof 100-100 och det tog rejäl tid även för mig. Ah, fuck. Jag gjorde mitt lag mycket besviket. Så, vi ska tala väldigt tyst om hur jag dog den här rundan. Väldigt tyst. Faktum är att vi hemligstämplar det. Ella har bestämt att det är hemligstämplat helt plötsligt. Kör vi på.
Vi kör random och så My Man Thatcher kanske. Nej, vi kör Ying. Ying är åtminstone en operatör som jag har någorlunda koll på. Framförallt att köra mina Breach Banks and Clear så. Så det är bara att sitta och nötta kartan, se till att den vi faktiskt lär oss den. Just den saken brukar jag vara väldigt dålig på. Så här är jag... Alltså jag skulle nästan säga att Coastline är en karta jag precis har lärt mig hitta på. Samma sak med Villa. Och det är ändå några säsonger bort de kartorna, kom in. Så jag är faktiskt lite glad över att de flesta av kartorna den här säsongen kommer att vara reworks, därför att reworks hittar jag betydligt bättre på. Theme Park är, ett bra exempel på en karta jag knappt hittar på. Och det var ett bra tag sedan Theme Park släpptes. Så det är egentligen bara att lära sig kartan på det sätt man vill. Cykelföraren i chatten hade ju sitt sätt, att han satt och... gjorde ju helt enkelt så att han... satt i custom games på testservern. Jag tycker det låter som ett helt rimligt sätt om jag får vara sån. Det låter faktiskt jätterimligt. Se till att man får båda sidorna och så lär man sig av vad andra gör. Bra, charging på... Det där var bara orättvist. Den där candlen borde ha påverkat honom. Lite underhållande att nästa man in inte lärde sig av mitt misstag där utan gjorde exakt samma misstag. Det får det att kännas lite bättre faktiskt. Sen så borde jag givetvis ha dronat. Det går inte att komma ifrån att jag borde ha gjort det, men ändå. I 9 fall av 10 så fungerar en candela precis som avsett. Så jag tar bara det med mig och säger helt enkelt Maestro, din jävel. Men då förväntade ni er att jag skulle... förväntade ni er att jag skulle ta ansvar för hur min taktik gick? Nej, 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 för fan. Oh god, nej, nej, gör det inte. Gör det inte. Åh, herregud. Jag lovar, Maestro sitter säkert kvar där bara för det. Lite mer intelligent än mig skickar in en drönare för att ta en titt. Ah, Maestro satt tydligen inte kvar där. I alla fall inte... Au! Men där dök Leechen upp istället. Tredje rundan och det har hittills inte gått speciellt bra för vårt lag. Här ute på Outback. Så, nu lyckades vi åtminstone få en av de nya operatörerna. Kommando 9 eller Ronin. Jag har aldrig varit speciellt förtjust i Ronin Kit. Jag har faktiskt, för att vara helt ärlig, övervägt att köpa Ronin Kit till min pistol. Men det är mera för att det skulle vara kul att ha. Snarare än finns det ens Ronin Kit i P30L. Så fan med kolla hur om det finns Carver. Jo då, det finns Hera Arms gör ett Carbine Kit till P30L. Det kan ju vara värt att tänka på. Nu ska vi hålla koll efter. Sluta skjut mina drönare! Ah.
Tanken var ju att vi skulle ta över den där drönaren, men det gick ju inte. Vi skulle i och för sig kunna placera ni... Tack så mycket! Jag tycker vi placerar ner en tillfälla där. Så tycker jag vi kör den passiva rörna fällan istället. Så. Åh nej, de barrikaderade mellan bomberna. Vi är så fucking jävla köra. Barrikadering mellan... Håll käft. Vi fick bara en drönare hittills. Japp, vi fick en drönare till. Den gick rakt in i vår fälla. Thermite är där ute. Thermite är satsad. Det borde med all rättvisa varit en trade. Men tydligen inte. Eller var det det? Nej, jag skulle gissa på att Thermite fortfarande lever, så det var nog inte en trade. Yes, en... Carbine kit för P30L kostar 5000 spänn. Kanske inte riktigt något för mig i dagsläget. Även fast de ser jäkligt snygga ut när de väl är ihopsatta. Fällbar kolvolt. Vi hoppar raka vägen in i en till match helt enkelt. Jag tror inte att det kommer ta särskilt lång tid för oss att få upp en ny Outback-karta, om jag ska vara helt ärlig. Nej, där har vi den! Someone set us up the bomb. Okej, då kör vi kommandonian igen då. Allt. Eller ska vi köra Ronin-kit? Vi kör Ronin-kittet bara för att nu har jag suttit och snackat om Ronin-kit till P30L, så... Då tycker jag att det inte är mer än rätt att jag faktiskt spelar med just det vapnet också. Undrar om det finns ett äkta Ronin-kit för... Nej, de flesta Ronin-kit verkar vara för Glocken. Och de är dyrare, intressant nog. Herre jävlar vad dyra Ronin-kit för Glocken är. Men å andra sidan, folk vill ju ha Glock i Rainbow Six Siege. Det är verkligen intressant det här med att Glock-pistoler finns nästan inga av i något av Ubisofts spel. Folk har bett om Glock-pistoler i Ubisofts spel. De finns inte. Sen så är det också så att Glock är rätt duktiga på att... Glock är väldigt duktiga på att... Full träff! Glock är väldigt duktiga på att hålla sin upphovsrätt. Så jag tror att det har lite med det att göra. Vi sätter väl ner... Det är lite absurt att kunna använda en drönare på andra sidan, men sen så är det också så att jag föreslog faktiskt en gång i tiden en operatör som
var lite så här twisty twirly, det vill säga att de använde sig av andra sidans gadgets. Ytterligare en drönare hackad för oss. Då handlade det i och för sig inte om att de skulle tagit över dem, utan då handlade det mest om att de... Ta terräng. Svep. Mål bekämpat. Skytte bekämpat. Nej, vi stannar väl här. Utan då var det, tänk er en recruit som kan använda motståndarens mindre viktiga gadgets. Och ni har mitt förslag ett nötskal. Intressant nog skulle den också... Det gick ju mycket bättre. Så har ni mitt operatörsförslag i ett nötskal. Vi kör väl gridlock då, men vad ska vi ha för loadout? F90 är ju visserligen rolig, men... Ja, jag vill hellre lägga ner mycket eld. Mycket eld är mycket roligare, om vi säger så. Ja, jag tycker också att det är en jäkligt intressant mekanik där. Och just det här att man kan använda bra... Alltså förut har det enda sättet att kontra bra droning har varit att skjuta drönaren. Och det har inte alltid varit det lättaste. Nu kan man sätta ner områden där drönare kapas i princip automatiskt. Eller så automatiskt kan fortfarande skjuta fällan eller använda Thatcher för att slå ut fällan, men det är lite svårt att göra sådana preventiva åtgärder i drönarstadiet. Snart så kommer vi antagligen se en teori, alltså mer spel där folk inte kommer vara lika sugna på att skjuta drönarna därför att man kommer vilja ha dem istället. Där har vi till exempel en av de där. Han valde att ta en annan väg. Vi får se om Alibi skjuter dumt nog på den där drönaren. Och det borde... Ah, fuck. Den här bössan tog ju en halv evighet att få upp till axeln. Vilket stämmer bra med hur tung den faktiskt är i verkliga livet också. Jag satte dessutom på ett lasersikte på den här. Är Cavera nere? Cav! Cav behind me! Cav on me! Värst av allt var, jag trodde att de precis hade plockat Cavera och skulle precis lägga ut fällor för att hindra mer avancering åt det hållet. Som tur är så verkar det som att WeJ och Stick där faktiskt fortsätter att dra fördel av fällorna. Ash verkar väldigt bra AFK. Ja, de får en varning om att det är en pest i närheten och jag tycker ändå att det är rättvist därför att det är ändå en väldigt liten varning. Den är inte så där jättelätt att upptäcka. Bra, go for the plant.
protected at all costs. Stå då inte bredvid varandra är ju den uppmaningen jag ger till mina kära kollegor. Det hade varit så jäkla störande från fiendens sida och, eller från vår sida om det här inte hade funkat. Alltså det känns som att många av animationerna har också uppdaterats. Jag är rätt säker på att de har det faktiskt. Och det får det hela spelet att kännas lite annorlunda. Jag tycker om det. Nu låter vi någon annan välja de nya operatörerna ett litet tag. Bandit, Valkyrie. Vi kan väl köra Legion då. Jag kör nästan aldrig Legion, så kan kännas som att det är dags nu, så att säga. Vi hoppar in helt enkelt. Ta hand om det. Secure the area. Keep the bombs protected. Kör lite reinforce. Njuter av att vissa personer har blivit bannade på grund av behavior. Alltid trevligt att läsa sådant. Bomb location compromised. Plan accordingly. Sound clear. Needles in position. He's down to 10 seconds. Cold bear. 5 seconds to insertion. Bomb located by Op 4. Tror det fanns en drönare här inne någonstans. Vi hoppar uppåt. Compromised. Reloading. En drönare mindre. Vi ska till att röra oss nu, inte hålla angles. Som sagt, jag hittar inte sådär jättebra på den här kartan, men en av de våra dog precis i garage, så Op 4 has located a bomb. Frågan är om det kommer springa ut någon där. Eller om vi ska springa in bakom fienden där. Jag tar risken. Risken visar sig värde. Blackbeard is down. Oh, sorry, my bad, sorry. Fan också. Vi sätter upp en barricade där för att kompensera. En barricade där. Alltså det var verkligen mitt stora jävla fel där, att jag råkade skjuta honom. Det var verkligen inte avsikten. Fan också. Tanken var att jag skulle försöka få ut en fälla där, så att one out four remaining. De skulle ha haft det svårare att ta sig in, men jag fuckade rejält upp där.
Vi fick visserligen en GU poison där, men... Jag skulle också säga till Cade att vänta. Försöka hålla ställningarna istället. 10 seconds to go. Op 4 eliminated. Mission successful. Ja, vi fick flawless victory, men satt långt inne. Mycket tack vare att jag fuckade upp. Vi hade behövt mute där på sista vändan. Vi hoppar in i en ny match omedelbums. Det finns liksom ingen anledning att vänta. Off we go. Sen så kommer jag behöva skriva lite saker, så jag vet inte hur länge jag håller mig på den här, men... Off we go. Tänker inte välja en av de nya i alla fall. Vi skulle kunna... Nej, vi kör Ella. Även fast jag fullständigt misslyckades med Ella förra vändan. Mitt misslyckande var att jag borde ha kastat ut hennes fällor, men det gjorde jag aldrig. Jag glömde helt bort att hon hade fällor, så jag kastade aldrig ut dem. Vilket var faktiskt jävligt dåligt av mig. Så vi kör en match till och sen så måste jag börja sätta mig och skriva saker. Jag har skjutit upp att skriva lite för länge nu, så det får... Protect the bombs. Located a bomb. Be ready for assault. Ingen fälla där. Razor wire ready. Ingen fälla där. And my drone army grows by one. Jag fick lite damm där också. 10 seconds left. Nedkämpat. 5 seconds left. This will be fun. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Well secured. Loading new mag. Problem with me is that I don't think we're going to get home with it, so. Vi kör definitivt den här vändan. Vi sätter upp den här. Det finns ingenting i taket vi behöver hålla koll på. Jokai säger att här finns inget. Och övertagna drönaren är på grund av arbetslös. Fienden har tappat den. Vi sitter och har ett litet skyttehål här. Mest för att skrämma fienden från att försöka öppna med
triggered. Oklart var. Fan! Det här gick inte som väntat. Vi har saknat i alla fall informationskällor. Vi har väldigt många informationskällor här alltså. Där så ger de oss inte så mycket information vi faktiskt kan använda. Och se om fienden lyckas storma så att de tar första rundan eller inte, men våra egna kanske inte ska befinna sig i garaget då. Down to 15 seconds. Tanke. 10 seconds left. 5 seconds left. Op 4, last operator standing. One friendly remaining. You're out of time. Jag kan köra Ash då. Och bara för att mobba alla så kör jag med GT6 och ACOG. Jag menar GT6 har fått behålla sin ACOG så. Nu rullar vi. Ta oss en titt på den här månen. Om det finns någon där. Still nothing. Jag känner fortfarande inte att jag har någon vidare. Your drone has found a bomb. The defuser has been recovered. Proceed to bomb's location and defuse it. Titta! Jag är Ash med ett ACOG. Sug på den ni. Det är faktiskt lite frustrerande att GT6C har varit ett av Ash minst använda vapen. När det är ett av de vapen jag allra helst vill att Fermite ska få. De försökte någon gång förklara för mig varför Fermite inte kunde få det vapnet, men sen att Fermite 556 är betydligt bättre, det är en annan sak. Jag skulle fortfarande vilja ha det, av samma anledning som jag kör At the ball! Bandit at the ball! Ah, det var Vigil och han hade taggevär. Det värsta av allt var att jag får intrycket av att det inte ens var mig Vigil siktade på. Så bra går det för mig just nu. Jag blir skjuten trots att det inte är mig Vigil. Remaining.
Det gick väl lite bättre för laget, men det är fullständigt usigt för mig. Vad är det här med att Ubisoft helt plötsligt gör så att siktes-layouten på vissa vapen är helt annorlunda? Alltså verkligen helt annorlunda. Det började med Cade och Nomads pistoler. Och nu verkar det ha spritt sig och jag är inte riktigt säker på att jag tycker om att man har både förstoring och omvärldsblicken kvar. Det kan vara en bugg givetvis, men ändå. Jag ska se om det finns något sätt som jag kan försöka förklara det på. Secure the area, keep the bombs protected. Vi satte aldrig några attachments på. Op 4 located a bomb, protect. Swapping. Ready to go. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Reload. Vilket är hela poängen. Stop barricading. 5 seconds left. Bomb located by Op 4. Bomb ut i korridoren. Gör ett ärende. Test online. Det är farligt. Fan också. Reloading. Borde inte gjort det där. Det var värt ett försök, men inte gjort det. Ja, nu sköt jäger vår egna drönare. Roligt. All friendlies were eliminated. Mission failure. Snyggt kast där med fällorna faktiskt. Försöka hindra en push. Vi spelar nästan aldrig Doki, så vi spelar henne nu helt enkelt. Alltså verkligen, jag tror inte jag har rört henne speciellt mycket sen hon släpptes. Vi sätter helt enkelt igång. We need to locate a bomb. Så det här blir kanske sista rundan, kanske den sista rundan till det. Men sista matchen är i alla händelser.
drone has located a bomb. Ah, fan. Before insertion. Insertion in 5 seconds. Släpp drönarna loss i vår. The diffuser has been recovered. Proceed to bomb's location and defuse it. Noll, jag har fortfarande iron sights på dåken. Jag tycker vi plockar telefonen. Ah, fan också. Så osportsligt av Vigil. Mycket osportsligt av Vigil. Operator remaining. We have been eliminated. Surt som fan. Sista rundan. Overtime match. Vad jag ska välja faktiskt. Jag tror jag ska helt enkelt köra Bandit. Varför gör det mer komplicerat än vad det måste vara? Secure the area, keep the bombs protected. Position device. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Setting 10 up. Seconds. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Mobile cover deployed. Position device. Instead of the network shock wires, so? Device placed. Pest active. Klart så. Loading new mag! Lite klassiskt. Nedhållande eld bara. Reloading ammo.
andra nedkämpad. Reloading! Det verkar också ligga en hel del fällor där borta alltså. Vi köper oss själva lite tid, lägger ner en barrikad. In the bar. Fan, jag borde fattat att de var där. Alltså på riktigt borde jag fattat att de var där. Friendly is victorious. Hostile eliminated. Det får räcka så. Tack i alla fall för att ni hängde med. Det har varit mycket trevligt att ha er med idag. Så vi syns någon annan gång. Ha det bra så länge.